Över 80 000 kronor kommer jag totalt ha tjänat på alla mina aktier i rena aktieutdelningar sen jag började med aktier. För nästan exakt 2 år sedan så gjorde jag en exakt likadan sån här video där jag gick igenom hur mycket pengar som jag tjänar på aktieutdelningar på min portfölj. Så i den här videon så tänker jag gå igenom alla mina utdelningsaktier som jag har under 2024 för att du ska få lite inspiration men också höra vad jag tänker om dem. Jag kommer också gå igenom hur du ska tänka när du väljer utdelningsaktier och att det finns lite nackdelar med dem. Och sen också svara på era frågor som ni har ställt på min Instagram såklart. Och följer du inte mig där redan så gå in och följ. Jag trodde utdelningsaktier bara var för pensionärer. Om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och jag driver Spara Cash med målet att lära dig om aktiefonder och mycket annat. Så tittar vi totalt sett så har jag nu sen år 2013 tjänat in 79 732 kronor i utdelningar. Och som vi såg i förra videon för 2 år sedan, då har jag tjänat in 44 535 kronor i utdelningar. Så det är alltså en ökning på mer än 30 000 kronor. Och det är ju en kombination med att jag har investerat mer pengar men också att aktierna har höjt sina utdelningar sen jag köpte dem. Och för varje år, om jag fortsätter äga de här aktierna så kommer det bara bli mer och mer med ränta på ränta-effekten. Så om vi kollar på förra året, ja, då fick jag in drygt 12 812 kronor i rena aktieutdelningar. Och det här året så uppskattar jag att det blir lite mer än 13 500 kronor. Och självklart så hade jag ju kunnat tjäna ännu mer i rena aktieutdelningar om jag hade velat och valt kanske aktier med en högre utdelning. Men det är inte så viktigt för mig. För mig så är det bara en bonus att aktierna faktiskt ger utdelning. Och nu tänker jag gå in på de olika utdelningsaktierna som jag äger för 2024. Så vi börjar med den första aktien som är Investment AB Spiltan. Och det är ju ett stabilt investmentbolag som äger fondbolaget som har då Spiltan-fonden bland annat. Men som också äger en hel del andra aktier som till exempel Paradox, Teqnion, Berkshire Hathaway och så vidare. Aktie nummer 2 är Svedbergs. Du har säkert sett Svedbergs ifall du har gått runt på till exempel Bauhaus eller någonting. Eller kanske du har en spegel eller kanske ett badkar eller en dusch ifrån Svedbergs, va? Och det här är ett ganska billigt, ganska lågt värderat bolag som står inför en ganska tuff period nu när det är liksom lågkonjunktur i världen och grejer. Så här ser jag mer en potential för uppvärdering på sikt. Nästa är Betsson som är en liten bevakningspost som jag har en väldigt liten del i portföljen. De har en direktavkastning just nu på drygt 7%. Och samma här lite som Svedbergs, ganska lågt värderat men också ganska hög risk i caset. Så får man tänka då, så här ligger jag ganska lugnt just nu och liksom bevaka den här och kanske kommer liksom sizea in mig på sikt, det vill säga alltså ta en större position. AdTraction är ju ett tillväxtbolag som är ett affiliate-nätverk som jag har ägt i några år nu då. Och det är bara en liten bonus att de har lite extra kassa över som de kommer dela ut nu då, men de potentiellt kan bli en utdelningsaktie framöver. Men det här är bara en första engångsutdelning då, så får vi se. Lundbergs är ju ett investmentbolag här också. Ett av de stabilaste investmentbolagen enligt mig som äger en hel del onoterade fastigheter men också äger en hel del industrivärden och andra intressanta liksom stabila kvalitativa bolag liksom. Ganska låg direktavkastning här med men jag klagar inte på att få in lite extra klirr i kassan då. Avanza Bank äger jag också. De äger inte heller just för utdelningen primärt. Men de har höjt utdelningen ganska mycket i år. Så det landar på en ganska hög direktavkastning. Så det tackar man inte heller nej till. Här tror jag absolut att sen när det blir högkonjunktur och liksom börsen kommer gå riktigt bra så kommer det gå fint för Avanza. Nästa är Duni. Duni är ju servetter och matförpackningar och sådana grejer. Och här får jag in hela 1435 kronor. De har en ganska fin direktavkastning med. En ganska stabil kassako. Men som heller kanske inte är det monstertillväxtbolaget. I alla fall inte senaste tiden. Då har de vuxit ganska långsamt faktiskt. Härnäst är en riktig superutdelare. Cibus. Och här får jag in drygt 2567 kronor i utdelning det här året. Och den har ju gått ganska skakigt, det är ju ett fastighetsbolag och det var ju Sveriges första månadsutdelare så de betalar ju alltså en månadsvis utdelning.
Och här hoppas jag väl lite på att räntorna kommer komma ner. Vi ser nu efter senaste rapporten att den har fått sig en ganska fin skjuts uppåt. Någonting som jag inte förväntade mig. Jag skulle nog snarare gissa på tvärtom. Så vi får se hur jag ligger till med den här aktien. Om jag köper mer eller om jag säljer av lite. Vi får se. Jag ligger kvar med innehavet i alla fall. Nästa bolag, det är ett bolag som är lite roligt, för kollar man på förra videon som jag gjorde för 2 år sedan, ja, då snackade jag ju lite Evolution, att man inte äger den för utdelningens skull. Men här ser vi faktiskt en fin potential till att bli en riktigt bra utdelningsaktie. Eftersom Evolution har en stabil vinsttillväxt år efter år och de har ju en policy att dela ut en del av sin vinst varje år. Så här har man faktiskt konsekvent höjt utdelningen ganska lång tid nu då. Och nu ligger direktavkastningen på lite över 2%, vilket är trevligt. Och jag får in hela 3045 kronor från Evolution. Och den sista och den största utdelningen som jag får det här året är från Investor, som jag har ökat ganska mycket i under de senaste 2 åren. Och det är ju ett stabilt investmentbolag här med, men som jag kan tycka har blivit lite dyrt värderat. Handlas ju till en ganska låg substansrabatt just nu. Jag hade ju gärna fyllt på i Investor om den hade handlats kring om kanske 15-20% substansrabatt då. Men här får jag in hela 3340 kronor och Investor har ju också blivit en sån liksom prima utdelningshöjare, vilket vi gillar att se. Ja, det var mina utdelningsaktier för det här året. Och nu tänker jag svara på lite frågor ifrån Instagram. Fråga nummer 1. Hur många miljoner får Lundberg i utdelning? Så här många. Kan man blanda fonder och aktier i samma portfölj? För- och nackdelar med blandat? Ja, men det går jättebra att blanda fonder och aktier i samma portfölj. En fördel för att dela upp det skulle kunna vara att du vill kunna liksom analysera och se hur bra går mina fonder jämfört med hur mina aktier går. Så en del brukar ha ett ISK för aktier och ett ISK för fonder. Men jag kör allt på ett, jag orkar inte liksom göra sånt. Hur mycket ska man bry sig om kursutvecklingen? Ja, kursutvecklingen är självklart alltid viktig. Och vad många kanske glömmer bort är att man tittar bara på hur hög utdelningen är och sen så struntar man i kursutvecklingen. Men på till exempel Avanza och Nordnet så kan man faktiskt se hur pass mycket aktien har gått när man har återinvesterat utdelningen. För ibland så tittar man på en aktie som bara går platt sådär, men då kanske man glömmer bort att det finns en hög utdelning bakom då. Men kursutvecklingen är alltid viktig, oavsett om det är utdelning eller inte tycker jag. Castellum skriver Knodd här. Ja, Castellum var ju på väg att bli en riktig utdelningsaristokrat. De var på väg att höja 25 år i rad. De pausade sin utdelning 25 året så att Men det är inte så farligt tycker inte jag. Utan jag tycker att det viktigare är att företaget går bra. Så att man pausade den för att kunna beta ner sin skuld, vilket man har gjort nu och man har en ganska låg belåningsgrad jämfört med andra fastighetsbolag. Så det är positivt. Vad menas med att utdelning är ett nollsummespel? En del tycker att utdelning är irrelevant eller att man inte ska ha utdelning för att det är bättre att pengarna gör sig bättre i bolaget helt enkelt. Så att ett nollsummespel håller jag inte riktigt med om. Kanske i vissa bolag, men det är jätteolika från bolag till bolag. Liksom. Vad är skillnaden mellan vanliga och utdelningsaktier? Ja, det är en bra fråga och det är lite samma på förra frågan då. Att skillnaden oftast, det som skiljer sig mellan vanliga aktier och utdelningsaktier, det är ju att vanliga företag, de känner att pengarna hör sig hemma bäst i företaget. Att man får högre avkastning helt enkelt. Det man gör i utdelningsaktier, det är ofta så att man kanske har en policy, företaget har en policy att man ska dela ut 20% av vinsten eller 50% av vinsten eller så. Det är helt enkelt ett beslut som man tar i aktiebolaget då. Så den stora skillnaden skulle jag väl säga att utdelningsaktier ska du inte förvänta dig så hög kurstillväxt. Att kursen går lika mycket uppåt eftersom att få den då, det kompletteras via utdelningen då helt enkelt. Det är väl det som är den stora skillnaden. Topp X viktigaste sakerna att tänka på om man ska börja bygga en utdelningsportfölj. Ja, men bra fråga faktiskt, och det viktigaste jag skulle säga det är väl att man väljer bra bolag. Att man kanske inte bara letar efter aktier eller utdelningsaktier som har en hög direktavkastning. Utan att företagen är stabila, ökar sin vinst år efter år och kanske ökar utdelningen år efter år också. Och ofta så brukar det ju vara så att när man tittar efter de extrema utdelningsaktierna så kanske du inte får så mycket kurstillväxt, utan då är det liksom bara utdelningen som bidrar till din avkastning då. Och jag
tycker om en liksom fin blandning utav dem. Så kolla på utdelningstillväxten men också vinsttillväxt och så att de fortsätter att växa företaget så att du har chans att få mer utdelning efter åren också. Hur stor andel av dina utdelningar återinvesteras? För det mesta så investerar jag majoriteten av dem, men det beror också lite på hur börsen går och hur mina bolag går och sådär. Nu har jag tagit det lite försiktigt med att återinvestera dem för jag har varit lite så här orolig för att det ska komma en rekyl ner eller någonting. Så det är olika från tid till tid helt enkelt. Men i regel så brukar jag alltid återinvestera i samma aktie tillbaks. Går aktien alltid ner lika mycket som utdelningen och i så fall när? Utdelningsdag, X-dag. Ja, på X-dagen, det är ju då som du har rätt att få utdelningen. Det är ju då som aktien faller. För om ett företag är värt 100 kronor per aktie, man ger 5 kronor i utdelning, ja, då är ju företaget 5 kronor mindre värt efter att de har skilt sig åt då på X-dagen. Så företaget efter man har delat ut eller då har rätt till att dela ut 5 kronor per aktie, då är ju företaget 5 kronor per aktie mindre värt och därför så kommer aktien i teorin att gå ner 5 kronor. Men ibland så brukar det här återhämta sig också ganska snabbt därefter. Hur funkar Aktiespararna direktavkastningsfonden? Ja, det finns ju 2 varianter av den. Det finns ju A och sen så finns det B-fonden. B-fonden, den delar ju ut pengar. Och det funkar precis som en aktie. Att du har fonden på kontot, men med B-fonden då så får du in pengarna på kontot istället för att det återinvesteras in i fonden. Så om du är en sån som lever på utdelningar till exempel så kan den fonden vara trevlig. Och då kanske du väljer att antingen ta ut det och betala räkningar eller någonting. Eller så kan du själv då välja att kanske återinvestera i någonting annat som du känner är mer intressant för stunden eller liknande. Snacka lite norska utdelningar och varför inte fler svenska kör kvartalsutdelning. Ja, jag har jättedålig koll på norska utdelningsbolag men jag kan ju tänka mig att många som jagar de här utdelningsaktierna i Norge, det är ju då shipping. Ofta så de här containerbolagen eller företagen som jobbar med shipping och transport då, de har ju ofta ganska stor utdelning därför att de delar ut väldigt mycket av vinsten och då har de en hög direktavkastning. Jag är inte jättestort fan av de företagen tyvärr eftersom att kursen drivs ju väldigt mycket av tillfälliga vinster och hur hög utdelningen är då. Många utdelningsjägare som jagar de här höga direktavkastningarna och är det så att vinsten faller och utdelningen faller så kommer ju också kursen att falla därefter. Så därför så undviker jag dem. Jag trodde utdelningsaktier bara var för pensionärer. Ja, det håller jag med om till viss del. Ja, men för att wrappa upp här då med det jag sa om nackdelar med utdelningsaktier. Det är ju så att vissa gånger så kan det ju vara så att en kurs drivs utav hur hög utdelningen är. Som Cibus i det här fallet tror jag gick upp ganska mycket på sin rapport på grund av att man behöll sin utdelning. Och av den anledningen då att väldigt många har köpt Cibus just för att de har en månadsutdelning. Och nackdelen då med utdelningsaktier det är ju då att många aktieägare kanske drivs utav att vilja ha en hög utdelning. Sen så tycker jag väl att totalavkastningen är viktigare på sikt. Det vill säga hur mycket kursen går upp plus hur mycket du får i utdelning. Snarare än att man får en hög och kontinuerlig utdelning. Castellum till exempel, jag tyckte om den förut och sa att det var den bästa utdelningsaktien i Sverige och så vidare. Men bara för att de drog tillbaka sin utdelning så var inte det liksom sämre för företaget. Det var ju bara bättre i den stunden. Och då är det liksom mer så här, ja, det är fine för mig att de tar bort sin utdelning för att man gör företaget mer långsiktigt, stabilt, hållbart och så vidare. Så vad du bör tänka på när du väljer utdelningsaktier. Tänk på att företaget är lönsamt, det vill säga att de gör vinst. Tänk på att helst så vill vi ju se att företaget växer så att de kan fortsätta behålla sin utdelning och även då höja den på sikt. Köp inte aktier bara för att de har en hög direktavkastning, för att det kan också vara en vanlig fälla. Vissa företag visar upp en hög direktavkastning bara för att man kanske har delat ut ett bolag tidigare. Det finns alltså ingen säkerhet för att de kommer fortsätta ha en så hög direktavkastning framöver. Har man en direktavkastning på kanske 50%, ja då kommer det inte finnas så mycket värde kvar i företaget sen heller. Och aktien kommer ju också rasa med väldigt mycket sen efter också.
Och vad jag har lärt mig då med mina utdelningsaktier, det är ju att man ska aldrig lita på att bara för att ett företag har delat ut 20 år i rad så kommer man fortsätta. Det finns ju ganska många amerikanska utdelningsaktier som har delat ut i kanske 40-50 år i rad. Och där kanske det är större sannolikhet att de faktiskt ska fortsätta göra det. Men även där så ser vi då att direktavkastningen är inte liksom norr om 5-10%, utan då ligger den på stabila 1-2-3% sådär. Så utdelningar är inte allt, tycker inte jag, för att bygga avkastning på sikt, men det kan vara en liten fin bonus i kanten på din portfölj. Så jag hoppas att du har lärt dig någonting med den här videon och tryck gärna på tumme upp ifall du har gjort det och skriv en kommentar ifall du har några tips på bra utdelningsaktier. Och sen så önskar jag dig en fantastisk god kväll och så ses vi i nästa video. Ha det gött! Ciao! God kväll, du kanske kolla på det här på morgonen eller någonting. I don't know man.